Ja, men då ska vi höra med Magnus hur känslorna är inför helgen och efter segern då med Calypso Sisu. Magnus som ju är favorit i fyra av avdelningarna på V65 idag. Förvaltar den första på bästa sätt. Grattis. Tack så mycket. Hur kändes det där bakom? Ja, men hon kändes fin. Hon var det bra på slutet men inte fått vunnit, så det var dags idag. Och väl i ledningen så måste det ha känts väldigt behagligt ju. Ja, men det var ju perfekt. Det kändes ju bra sen. Ja, nej, men hon svarade sen bra på häst och upplopp nu. Är du överraskad över att hon inte har vunnit lopp tidigare? Nej, det är väl... Eller ja, alltså det är konstigt att hon inte vunnit lopp. Men det var ju synd att hon galopperade för mig för 2-3 starter sedan. Det loppet hade hon väl haft väldigt bra chans i. Så att det var surt den dagen. Men ja, vi fick ta igen det idag. Det ser ut som att du kan få en riktigt bra dag ju. Du kör många, många fina hästar och flera favoriter. Ja, det ser väldigt spännande ut. Och, ja, det började bra i de här 2 första loppen också. Så att, jag hoppas jag kommer tillbaka. Vi pratade om det i onsdags och det är många nya gäster på Solvalla givetvis inför morgondagen med Lovebird Journey och FaceTime Dream. Hur är känslan där inne i maggropen? Ja, men känslan är bra. Det är väldigt spänt såklart. En väldigt spännande dag imorgon. Så det ska bli väldigt spännande, men jag har bra känsla i alla fall. Stort lycka till framåt och grattis till dig, Magnus. Tack så mycket. Ska vi ta något ord med ägaren också innan de smiter iväg ut för bildtagning? Grattis! Tack ska du ha! Det var väl skönt att hon fick plocka sin seger? Ja, det tycker jag. Det är hon värd, den här märgen. Jag tycker hon har gjort det bra hela tiden. Det var lite sen så där, för hon växte ganska mycket under en period där. Så att, ja, men nu verkar hon vara på rätt väg. Och förhoppningarna steg såklart när Magnus hittade till ledningen. Ja, så är det ju. Vi fick ju stryk om den här 12:an sist de möttes. Då hade vi spå 12, så att det var lite omvänt. Så att, ja. Ja, du ser revansch också. Hur känns det att vinna under en kriteriehelg? Ja, men det är ju underbart naturligtvis. Bra början på helgen. Imorgon har ju vi Brother Bill och Lovebird som ska ut. Så att det, ja, det var en bra start kan man säga. Ja, men precis. Jag hade förmånen att prata med Mattias igår i programmet Äntligen kriteriet. Och, ja, det var, ja, precis. Det var laddat. Ja, ja, det är det. Så resten av grabbarna kommer imorgon då, som är med på den. Då. Så att, ja, de är laddade. Hela gänget där. Hittar du någon häst på auktionen igår? Eller på besiktningen? Nå, de vi hade varit ut, de blir inte. Men det dök upp några andra istället. Så vi får se vad som händer ikväll då. Vi ska hit i alla fall, så får vi se. En minst sagt spännande helg. Ja, det kan man minst säga. Så, nej, det blir skitkul. Lycka till och stort grattis. Tack.